Så ena snuten har 73 skott, den andra 71. Jag känner kulan, de vinner förbi min skalle. Mm. Alltså, jag bara står där, vet inte vad jag ska göra. Och jag vänder bara om och då skjuter de ett sista skott mot ryggen. Och jag ramlar framåt. K-pisten ramlar ner på, studsar ner på trapporna där. Sen de letar, de springer fram. De bara sliter i kläderna och ska leta efter kulhålorna på mig. Mm. Och sen efter det, de bankar skiten i mig alltså där inne. Hej på er och välkommen tillbaka till Dialogiskt. Mitt namn är Viktor och jag är som vanligt er host. Vi vill fortsätta med att säga att vi är tacksamma över att ni subscriber, delar, men framförallt tipsa era nära och kära om vår fantastiska kanal. Det här är kanalen som skildrar svenska samhället på gott och ont. Den 14 februari 2002 fritogs Daniel Majorana från Hallanstalten där han satt dömd till 4,5 års fängelse för rån och misshandel. Efter den fritagningen startade en brottsvåg i Stockholm utan dess like. Men det var inte där det började för Daniel Majorana, som nu är aktuell med sin självbiografi En gangsters testamente. Välkommen till Dialogiskt, Daniel. Tack. Tack. Tack för att jag fick komma. Tack själv. Länge sedan. Mm. Vi går ju way back, du och jag. Mm. Vi träffades för första gången när du var, jag tror du var 16-17. Då var du den yngsta tuppen i truppen. Och fast ändå en av de mest drivande i den konstellationen som vi hade. Vi ska inte nämna några namn, men vi hade en väldigt nära vän, liksom så gemensam vän, som det går väldigt bra för idag. Och vi gjorde våra resor och sen sågs vi igen på Täbyanstalten, säger du, men jag trodde att det var Beateberg. Men någon av dem var det. Din första våld, vad var den? Det var i Täby. Det var Täby? Ja, med Janne Rannin och dem. Men då var det ju på Täby vi sågs först. Ja. Har du rätt? Hur länge har du suttit i effektiv tid? Ja, cirka 17 år ungefär. Allt som allt. Med olika volter då. Mm. Har det satt sina spår? Ja, såklart jag har gjort det. Mm. Det är ju, alltså, PTSD fick jag 2010 när jag muckade. Mm. Och sen, vad heter det? Det är svårt att kanske stå bland mycket folk, du vet, så jag undviker att åka tåg, buss, du vet, sådana saker. Det är pinsamt. Det som vi kallar för torgskrik. Ja. Vad är det som är pinsamt? Är det att det känns som att alla tittar på en? Bland annat det. Sen tycker jag att det känns som att det är inget för mig att åka tåg och buss, typ. Att då tittar de extra, typ så här, för att det är, jag vet att det inte är det typ så här, en fattigmans grej att sitta och åka buss och tåg. Det är smidigt säkert och alltihopa, men för mig känns det så att alla ska tänka så här, bara, han sitter och åker tåg eller buss. Så det blir som en nedgradering? Mm, exakt. Och det du försöker säga är att alla de som inte vet vem du är, så har ju du levt ett liv med ganska mycket pengar. Du har levt också, alltså när du inte har suttit av de 17 åren, så har du haft ganska mycket pengar. Det har liksom varit bra, alltså ett bra sätt att leva med mycket dyra saker, bilar och lite sådär. Vi kommer ju komma in på det. Mm. Och det är det du menar då, kan bli att det känns som en liten nedgradering. Mm. Ja, alltså, men det är inget illa menat mot folk. Det är ju smartare egentligen att åka tåg och buss, men det är bara inte min grej. Och jag kommer ändå inte ta ifrån dig känsla. För jag kommer ihåg vad man hade för mindset när man var lite sådär att man ska inte sätta sig på ett tåg. Det fanns ju vissa saker som man hade. Man ska inte åka tåg, man åker inte buss. När man muckar så ska någon plocka upp en. Vad var det mer för grejer? Och det var att det fanns andra saker. Så. Bära smycken och sådana grejer. Ja, men alltså okej, attributer skulle man ha. Fina kläder och sånt också. Ja, och lite såna här grejer. Mm. Och pengar, sedelbunten i fickan förut alltid. Mm. Idag är det väl kort som räknas, men ja. Jag tänker på din bok. Mm. Titeln är ju En gangsters testamente. Vad är det som definierar en gangster?
En gangster för mig är en som inte syns. Alltså typ... Alltså, en som vet att han har mycket pengar och alltihopa och inte flashar och ligger lågt. Typ att folk känner inte till hans kanske garderob. Han har i sin garderob eller kassaskåp eller vad man ska säga. För mig är det en gangster. En som inte går kanske och flashar och skryter. Bara, jag har gjort det. För mig är det bara wannabe gangster. Lasse Strömstedt, som nu är död och som också har suttit väldigt mycket som sämre författare, skrev en bok som heter Lyftet. Mm. Och benämningen av det ordet, Lyftet, Lyftet är ju den, det är den skarven, den lyckan som alla kriminella har velat ha. Det är att man liksom ramlar på den här miljonen. Idag kallar man det ju kaninen. Mm. Men Lyftet är, det stora Lyftet är, det är alltså en benämning på success, att man lyckas. Lyftet betyder egentligen lyckas. Det kan ju vara liksom att man som sagt en miljon eller flera miljoner, eller att man gör brott till den punkten att du blir så framgångsrik så att du slipper göra brott. Mm. Lite grann där du säger att man jobbar i det tysta, men man är ändå sådär. Men det han menade med Lyftet var också att det kan vara en illusion, och att ofta när kriminella, Lyftet är ju liksom när det går som bäst. Mm. När man är och liksom, och många kriminella är ofta i Lyftet utan att de fattar att de är i Lyftet. Mm. Utan man kommer på långt senare bara, shit, det var då jag hade det som bäst. Det är alltså, man har en hunger, att oavsett hur mycket du har så kommer du aldrig liksom stilla den hungern, utan du kommer alltid vilja ha mer. Det, alltså ligger, man, det ligger ju något i det. Det är ju så, man kan ju sätta upp olika så här, typ som när man var yngre, och så kunde man sätta upp så här, men jag ska ha så mycket. Mm. Sen kommer jag lägga om allt dopa. Mm. Sen när man hade allt det och det beloppet, då fortsatte man ändå. Då höjde man ribban ett steg till. Mm. Och så det är en blandning, du vet, jakten på pengar och spänningen kickar. Och du vet, att kunna liksom, du vet, är rebell mot samhället, du vet. Mm. Och typ så. Så att jag gillar kickarna lika mycket som pengarna. Mm. Alltså. Berätta om första gången du insåg att du skulle ägna ett liv åt att vara en yrkeskriminell. Det vet man ju inte. Det visste jag ju inte. Men jag greps ju för mitt första riktiga inbrott. Det var, jag var 12. Mm. 11 skulle fylla 12. Eller om det var 12 skulle jag fylla 13. I Skärholmen centrum greps jag för, skulle stjäla fyrverkerier. Mm. Så det var grovstöld på det. Men, eller försökt grovstöld eftersom polisen tog oss. Mm. Och jag brydde mig inte för att jag greps. Det var inte att jag var rädd eller något sånt. Men det jag brydde mig, det var som sagt att jag skulle få stryk sen av farsan. Mm. Det var ju det som var största problemet. Så att, men jag hade tur att de inte skickade hem mig mitt i natten från Skärholmen då till Tumba, utan de lät mig sova kvar hos min kusin. Då, så att min kusins mamma löste ut mig från polisbilen. Vet, så att, så. Som jag känner dig för länge sedan, nu vet jag inte om det är den rätta bilden, men jag kommer ihåg att du hade en ganska bra så här. Era system i er familj var ganska, ja, men det fanns mycket respekt. Du hade en farsa som var ganska hård och en mamma som var jätte mjuk. Och sådär. Det var bara min känsla. Och så hade du en bror också. Mm. Vi är 7 stycken. Ni är 7 stycken. Ja, men en alltså, av dina bröder. 4 bröder och 3 systrar. Men ni var ju 2 bröder som hela tiden. Ja, korrekt. Det stämmer. Eller hur? Ja. Din lillebrorsa som också var kross och sådär. Mm. Inblandat. Ja, oh, han är duktig. Jag älskar det. Jag har 2 bröder som är jätteduktiga på körkross. Berätta om när du växte upp. Konstellation i familjen. Mm, jag föddes på Brantabacken i Tumba. Då, då. Mm. Och där bodde jag fram till jag var 4,5 år. Mm. Så jag har, de minnena jag har därifrån, det är typ sen jag kan se min pappa spela fotboll, du vet, med barnen, du vet, någon baxar min cykel. Mm.
Och pappa tog sig en steg med sin enhetsvilling Carlo och reste den mot deras balkong på ettans våning. Och klättade upp och tog min cykel tillbaka, du vet. Och jag minns att de skrek till varandra, du vet, sådär. Och sen jag minns ett hemskt minne. Det var att några äldre ungdomar, eller vad man ska, barn, puttade mig på en stor myrstack. Och det gör ont att bli biten av dem där. Jag tänkte, jag nu 4 år, du vet, har kortbrallor på den här linan eller vad man nu har på sig, mitt på sommaren. Och så att det minnet glömmer jag inte heller. Och så, sen, vad heter det, flyttade vi till Tullinge. För ju fler barn vi blev, du vet, och pappa var ju driftig, och ju driftigare ju mer pengar. Så då köpte vi lägenheter, sen blev det större och större ju fler barn vi blev. Men sen där i Tullinge, som sagt, där, jag trivdes där. Det var bästa tiden i mitt liv, som barn alltså. Men sen med tiden så skulle vi helt plötsligt flytta tillbaka till Tumba. Jag ville ju gå kvar där i Tullinge, i Tullingebergsskolan hette den. Och min morsa var så jävla trär, så hon sa det att nej, du ska byta skola då till Tumba. Jag bara, men jag kan åka tåget själv från Tumba till Tullinge. Hon bara, nej, du ska gå. Jag bara, okej, okay, det kommer gå till helvete, du får se. Och mycket riktigt, bara några dagar efter det så gjorde jag mitt första personrån. Så, inte för att det var valt eller något sådant, utan för att jag bara ville ha en pizza. Okej, okay. Så när du ville ha någonting så tog du det? Korrekt. Men var du bråkig då? Nej. Så alltså, du? Nej, jag var så. Alltså, jag har alltid varit snäll. Alltså, men jag är snäll mot dem som är snäll mot mig. Mm. Och sen, alltså, är någon som tjafsar, så tjafsar man ju tillbaka i sådana fall. Första riktiga stöten, var det den i Sjöholmen? Ja, riktigt. Alltså, jag hade redan börjat stjäla från jag var 5-6. Typ så här, vill jag ha något så tog jag det, stoppa innanför. Så där. Vill jag ha godispåse så tog jag det. Ja, för mig var det inte det här. Det var ingen som lärde mig vad som är rätt och fel. Att skäl inte. Jag visste bara, pappa ger mig stryk om jag kommer hem med polisen. Ja. Men gick det bra, då kunde jag få en klapp här. Inte av pappa, säger jag, men av mamma. Så då blev det ju krock i huvudet. Då tänkte, men hade de någon så här normalisering av kriminalitet? Inte pappa, definitivt inte. Men min mamma såg det som att det var okej, okay, antar jag. Det är absolut, det gjorde hon. Hon brydde sig inte. Hon kunde skicka mig på saker och så. Så då gjorde jag det. Kunde, om det var en klädesbutik, då tog jag den för hennes skull. Så att alla barn behöver formas. Och formas du in i kriminalitet, typ som ett exempel, en dag hon sa så här, kom, vi ska till Stor och Liten. Det fanns en Stor och Liten i Skärholmen bland annat, och vi kommer dit, och hon hade sagt att jag skulle ta med min skolväska. Jag tar med min skolväska. Jag bara, vad kul, jag ska få vara med mamma. Och sen där hon började stoppa sig ett dataspel i min väska, de här man kunde vika upp dem, du vet. Ja, och men hon tog inte bort de här lapparna, och då satt det som elektrod på den tiden. Det strecket. Ja, det var ju skitenkelt att bara ta bort larmen, men hon missade ju det. Så hon stoppade ju bara i dem i väskan, så sa hon, Daniel, gå ut och vänta på mig där utanför. Så när jag går förbi dem där, då börjar pipa som fan, jag blir skiträdd. Så jag springer in, det var, om det var en Kappahl eller H&M, precis det blev det där. Så jag springer in på den och in till det här som ett omklädningsrum, du vet. Ja. Där jag hänger av med väskan, min skolväska, sen jag går ut så här, och jag ser alla väktarna bara titta så här runt sig, titta på mig, titta på andra. De kan ju inte tänka att det är jag som har startat larmet.
Sen går jag ut i parkeringen och väntar på min mamma. Hon kommer. Hon bara, var är väskan? Jag bara, nej, jag gömde den. Då kom massor med stora gubbar typ sådär. Jag blev jätterädd, mamma. Gå och hämta den! Jag bara, okej. Jag bara, shit, samla styrka. Du vet, gå tillbaka, skiträdd. Du vet. Men smyger in där. Den hänger där, förstår du? Jag bara, ta den, går ut i ett och så fick hon väskan liksom. Men det var inte så här. Hon var ju fortfarande grinig för jag hade lämnat ifrån mig den typ. Men, och det där blev ju då för mig normalisering. Mm. Att begå brott för mig. Mamma blir glad. Jag får en klapp på kinden. Mm. Vi hade något utbyte. Alltså, jag ville ha hennes uppmärksamhet. Så den bilden som jag någonstans hade stämmer ändå att liksom, din mamma var väldigt glad när hon var med oss grabbar för att hon var lite som oss grabbar. Eller? Och pappa var mer sträng för att han var väldigt anti att... Pappa är känd för att alltid ha... Du vet, han hade ju restaurang med sin enhetsfilm. Han är känd för att ha lekt, du vet, med alla mina kompisar, du vet. Sen spelar fotboll, du vet. Än idag spelar han fotboll med sina barnbarn, du vet. 80 plus. Mm. Ja, och du vet, men han var alltid snäll, du vet. Mm. Men jag kunde se, du vet... Jag blev så svartsjuk för att han var så snäll mot andra, mer än mot mig, du vet. Okay. För att så hemma, då var det... Men där ute, det var liksom en annan fasad, du vet. Och min mamma, där, hon hade liksom hur mycket pengar som helst. För pappa drog in hur mycket pengar som helst. Så hon bytte bil till varje halvår nästan. Mm. Och behövde inte jobba eller någonting. Och inredde, det var nya, alltså typ så här, nytt golv. Det var nya tapeter hela tiden, du vet, så där. Och vi flyttade hela tiden till dyrare villor hela tiden till slut. Så här, från lägenheter till hyrlägenhet till köplägenhet till villor. Bam, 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 bam. Sen flyttade ni till ett villområde, som du sa. Mm. Var det där... Ja, precis. Var det där du träffade på de som blev konstellationen FFL? Nej. Inte? Nej. Vad hände då? Det som hände var att kriminaliteten ökade när jag bytte skola. När jag började Tuna skolan. Och jag kom inte in. Jag ville ju vara den som... Jag var i Tullinge. Mm. Men de tyckte väl jag var bråkstake. Och så då, jag bara, jag gör min egen grej. Så faktum. Så... Och det kändes så att vara utanför, du vet. Det var inte kul, du vet. Jag ville sakna min andra skola så mycket. Så vet det. Och då hängde jag mycket med min kusin och två av mina kusiner, olika. Sen vad heter det? Man gjorde brott med dem liksom. Mm. Typ, så att de har ingenting med själva FFL-grejen. Den kommer att komma senare. Okej. Okay. Men en definition av en kriminell person är ju en person som drivs och alltså drivs och har tankar kring spänning och kick. Alltså den här lustkänslan av att få göra ett brott och få känna sig total. Alltså total. Att man känner att man verkligen lever och så. Mm. Då brukar man säga att kicken känner man antingen före, under eller efter stöten. Eller så kan man känna dem under alla tre. Mm. När kände du kicken? Alltså jag känner kicken när jag planerar ett brott då. Och sen såklart när det är dags att utföra det. Alltså då kommer ju själva ruschen. Alltså den livpåslaget. Så de är olika? Ja, olika ja, så det är den. Så då är det liksom... Och så bara go. Typ. Och sen när den ligger, när man har kört och du vet... Och det har gått bra. Då får du en sån här lyckorus liksom. Att, typ, ja. Men sen är det över och du har jämt undan bytet eller vad man ska säga. Då vill du ju köra på nästa sak igen. Du vill ju känna samma sak igen och du vill ju ha mer pengar. Sen bränner man mycket pengar också. Man bränner ju
Du köper ju allt det du vill köpa, så att det går ju åt mycket också. Så då fixar du bara nytt. Du tänker ändå bara, jag fixar bara nya pengar. Hela tiden sådär. Nätverket FFL, som det hette på 90-talet i olika medier och enligt polisen då. Hur startade den? Alltså, det var ju, vi var ju en grupp som hängde ihop tajta. Och sen vi åkte ner till Thailand och hälsade på våran gemensamma vän som vi har, som det har gått jättebra för. Mm. Vad heter det? Vi åkte ner dit och sen där nere så fanns en låt Tupac, med Tupac, du vet, när han säger någonting, han säger I'm fuck for life and bla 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 i den texten. Exakt, hit them up, fucking up, fuck for life, och något sånt där. Och då kom, det var därifrån den kom, du vet. Sen jag tänkte också, du vet, körd för livet. Mm. Eller typ, jag kör hela vägen, hela livet ut, så länge jag lever. Ja, och som typ, när man kliver på något, jag är ingen som kliver på halvdant. Ska du kliva på något, kliva på det i helhjärtat eller gör det inte, anser jag. Och då blev det att, vad heter det, så här, men, du vågar inte göra den tatueringen, du. Och då vågade jag inte. Så jag gjorde den i Thailand. Och sen därefter gjorde nästan person den. Mm. Och sen det blev, då började folk, kan jag göra den? Nej, du får inte göra den. Du tillhör inte oss. Kan jag göra den? Ja, du tillhör oss. Okej. Okay. Så därav blev det polisen? Korrekt. Att man såg det som... Och de som hade den här tatueringen. Vi var ju som en familj. Alltså vi... Alltså då vi sov hos varandra, firade jul, vi, alltså tillsammans, typ, man gjorde allt tillsammans, du vet. Och vad heter det? Och då därför ser jag det inte som någon gäng. För mig är det en familj. Och diplomater, vi var diplomater, du vet. Hur menar du då? Vi blandade oss inte in med jidder från andra, du vet. Vi var inte ute efter, du vet, att klättra på det sättet genom att vara tuffa. Istället så inriktade vi oss på pengar. Mm. Men om någon kom och trampade på oss, då hade vi ju resurser till att trampa tillbaka 100 gånger värre om det behövdes. Men det var inte avsikten. Men det blev ju så. Mm. Sen helt plötsligt, alla visste vilka vi var. För att vi drog in så mycket pengar. Mm. Och då började man känna mer och mer folk. Så. Hur mådde du under den här tiden? Skulle du kunna ge mig en definition? Jag mådde jättebra. Mm. Jag mådde jättebra. Det var en rolig tid. Alltså, att göra pengar och minnen för livet brukar jag kalla det för. Du vet, så. Och sen såklart det är inte roligt att sitta. Absolut inte. Sen kunde jag spola tillbaka tiden, så skulle jag inte göra om samma sak. Då skulle jag istället plugga. För då vet jag, idag kan du bli vad du vill och få en riktigt bra lön istället. Förstår du? Och inte ha kronofogden på det, sådana saker. Mm. Istället för att sitta med 27 miljoner som jag har nu i skuld. Idag har du 27 miljoner i skulder. Korrekt. Är det på grund av... rättegångar och brottsoffer, eller vad är det för... Pengar som har stulits, alltså typ från olika saker, sen ränta på det och sen att det är flera inblandade, då blir det gemensamt och i samförråd, du vet, att betala tillbaka till kronofogden, och vissa har ju betalat dem, kanske 50 000 eller 100 har gjort en uppgörelse med kronofogden, och då så... sitter man kvar själv med skulden. Så ni delar inte upp betalningen på allihopa? Nej, då, systemet funkar inte så. Okej, vilket det borde funka på ett annat sätt, men det funkar på det här, tyvärr, det här sättet. Så, ja, det har ju bara räntats och räntats hela tiden. Så. Vad var ert syfte då inom Fuck for Life? Att ta så mycket pengar som möjligt. Hur befäste ni er status i den undre världen? Jag tror att alla såg oss så snälla och
Alltså, att vi gjorde bra kupper. Mm. Kupper gjordes. Mm. Pengar gjordes. Stöter gjordes. Rån gjordes. Mm. Och du torskade till slut. Mm. Första voltan, berätta. Då jag går hem till min pappa och ska hälsa på han, och så är polisen där och gör razzia. Jag bara, vem letar ni efter? Jag trodde det var min storebror. Mm. De bara, det är dig. Och bara, på med han fängsel, tog mig till Flämpan. Då var jag misstänkt för en grov stöld nere i Västervik, Loftahammar hette det. Och så jag fick vänta i Flemingsberg 2 dygn och sen transporterade mig ner till Småland. Fanns Flämpan då? Ja, ja. 95, det måste vara nybyggt. 1995 var det färdigbyggt. Okej. Okay. Ja, och så när jag kom ner till Västervik, och det är bara 3 dagar innan julafton. Och då var jag 17 år, så jag hade inte fyllt 18. Mm. Och vad heter det? Då säger han så här, vill du fira jul med dina nära och kära, eller vill du sitta på häktet? Ja, han lägger upp de kortna direkt. Jag hade aldrig varit med om ett sånt för. Mm. Jag hade tidigare haft, innan det där då hade jag ändå dömts till 7 skyddstillsynsdomar. Mm. Förstår du? Jag hade suttit på lönst och sånt också. Men ändå, det inte, jag var den yngsta personen som hade dömts till 7 skyddstillsynsdomar. Domar in på rad liksom. Normalt sett så 2-3 stycken som får i fängelse, så jag hade ju tur ändå, men jag var ju så ung, så det var väl därför de skickade på mig skyddstillsyn. Hur som helst, jag hade till och med skyddstillsyn i skolan, så mina övervakare var med för att hålla koll. Daniel måste vara i skolan, det var villkoren för när jag kom ifrån Lönsta. Men hur som helst, jag säger, det är klart jag vill fira jul med min familj. Mm. Och ja, bra. Vad är pengarna och bytet och vilka var med på brottet? Jag bara, vilket brott pratar du om? Jag har aldrig varit i Småland i hela mitt liv. Ja, och han bara började skratta. Jag bara, jag fattar inte hur han kan skratta. Alltså, för han kan inte veta att jag har gjort det där brottet, tänker jag, inne i mitt huvud. Mm. Det är helt omöjligt, han kan inte veta det. Ja. Men då tänker jag, vem fan kan ha golat? Ja, men det ska inte vara tillräckligt för att jag ska bli anhållen, tänker jag, bara för att någon säger. Mm. Det är förmodligen Daniel som har gjort det. Ja, men vad heter det? Jag säger till han, häkta mig då. Jag kan inte sitta och erkänna något som jag inte har gjort. Jag blir spelat, jag blir arg. Mm. Vilket jag blev också, såklart. I och för sig, jag blev arg. Och så på häktningsförhandlingen säger min advokat, du måste ha något mer att komma med. Vi måste veta, vad säger, brukar man säga, kött på benen eller något sånt där. Och då säger åklagaren så här, ja, jag kan säga så mycket som att Daniels DNA finns på plats. Jag bara, what the fuck? Jag bara, det är omöjligt. Jag bara, min DNA. Och då säger advokaten, vilken form av DNA? Ja, jag kan säga så mycket som att det finns ett att hans fingeravtryck finns någonstans i butiken eller på butiken. Mm. Så därför kan vi binda han till platsen. Och då säger jag direkt, jag bara ber advokaten att jag vill prata. Jag bara, det är någon annan som har mina fingeravtryck. Det är inte, jag har inte varit där. Hur menar du att det är någon annan som har? Ja, jag trodde att de skulle köpa det. Alltså, det var min livlina. Alltså, jag bara, det är någon annan. Så jag tänkte, vi är så många på jorden. Det måste finnas folk som... I alla fall en till som har mina fingeravtryck. Jag bara, jag har inte gjort det. Ja, för jag visste ju, jag hade haft handskar hela tiden. Okej. De kan inte han bluffade dig, menar du? Nej, jag trodde det först. Okay, men sen när jag ligger, han blir skitare, domaren. Ja. För att han fattar ju att jag ljög det, såklart. Ja. Det här gör jag idag. Ingen har ens fingeravtryck förutom enäggstvillingar. Så på häktet, jag ligger och tänker det.
först jag blev besviken, du vet, så här, när julen kommer, du vet, jag har förväntat mig, du vet, så här, man ska få, du vet, julmat och du vet, att det ska vara så här. Jag vet inte, du vet, sen jul, du vet. Mm. Men du vet, det var så stelt, du vet. Och sen nyår, det är inget så här, gott nytt år eller något sånt där. Jag bara, och då hade jag ändå suttit innan på Kronoberg en kort tid, på sommaren hittade också. Men Flämpan var väldigt sterilt. Ja, Flemingsberg var också sterilt att sitta. Men, alltså, och då lärde jag mig också där hur kallt det var. Men jag funderade i alla fall på det där. Var kan de ha mitt fingeravtryck? Mm. Och då kom jag fram till det enda stället. Jag tog av mig handskarna när jag tejpade fönsterrutan. Och sen tog jag avfettningsmedel med handduk och torkade bort allt. Har det kommit på insidan på silvertejpen, tänkte jag då. Det är enda. Så jag då säger på nästa häktningsförhandling. Jag bara, jag vill erkänna en sak. De bara, ja, du erkänner att du har gjort inbrottet. Jag bara, nej, jag har inte gjort inbrottet. Jag har varit på plats och tyvärr så tejpade jag fönsterrutan. Men sen under tiden jag tejpade fönsterrutan så var det någon i huset som vaknade. Så jag blev rädd. Och jag och en kompis hoppade in i bilen. Vi lämnade platsen. Mm. Och vad som kommer att hända sen, det vet vi inte. Men vi hade ingenting med inbrottet att göra. Så att då blir det i alla fall, först döms jag till medhjälp till grovstöld. Men sen dök en annan upp sen och vittnade att, för jag rök på ett till inbrott i Norrtälje då, en ICA-butik där. Ja. Där hans fingeravtryck fanns på en ICA-butik då. Okay. Ja, och vad heter det? Han golar ner mig och golar ner några av mina vänner. Så vi åker på den, torskar på den då, och vad heter det, och så säger han, Daniel var inne i Småland där, Västervik, eller Loftahammar, och då fick jag först 8 månader, sen i hovrätten då, 1 år, boom, det var skitmycket när man var så ung, du vet. Då sätter de mig på Karlskrona, först efter Kalmar häktet, och flyttar mig till Karlskrona. Och det var en gammal riks då på den tiden som de hade gjort en klass 3. Och jag kommer dit, du vet, och jag hade bara det här med filmer, du vet. Jag bara, okej, det är bara, jag måste fixa en kniv, du vet. Man trodde ju, annars blir man våldtagen, du vet, och sådär. Men så vad heter det, och det var 3 våningar så här. Ja, och det fanns inte toalett på rummet. Det var så här, man fick pissa i sådana här flaskor. Det var så gammalt. Men varje morgon, du vet, folk stod utanför celldörren och gick så här till kö för att hälla ut och göra rent den där jävla, vad de kallas, de där flaskorna, plastflaskorna. Ja, huset på Hall hade ju så också, du vet, sådana här plastflaskor. Ja, och huset märkte i alla fall, jag kommer in där, får så här mina grejer alltid, så här guldkedja på mig. De bara, ja, om vi hade en 200 eller 150. Nej, ja, inte, ja, senare kom det. Men då hade jag bara en 100 grammare på mig. När jag var liten. Så då säger de vakterna så här. Du borde lämna den i våra kassaskåp. För man vet inte vilka som kan ge sig på dig. Du är den yngsta som kommer sitta på den här anstalten. Jag bara, okej. Lämna ifrån mig den där jävla kedjan, dum som jag är. Jag kommer inte det efter. Du blev av med kedjan? Ja, jag blev av med den. Och vad heter det? Hur som helst så vet det. Kommer de upp, någon leder upp mig. Alla tittar på mig, det är så mycket folk där. Alltså, jag bara, shit, alltså stora, alla så här, tränade, du vet. Kommer lilla jag, jag var liten till växten, du vet, sådär. Och men våran gemensamma vän, han är ju äldre än mig. Okay. Så han hade ju kontakter med en specifik person som satt där. Så jag sitter inne i rummet i alla fall och ska börja bädda, du vet. Och så kommer en lång jävla gubbe in där, du vet, så här. Han bara, är det Daniel Mairano? Jag bara, ja. Vad gäller? Han bara, följ med. Jag bara, vart? Han bara, till min cell.
vi ska prata. Jag bara, okej. Okay. Och då har jag inte ens hunnit fixa min kniven. Så jag bara går upp på trapporna, kommer in i hans rum. Han bara sätter, jag bara sätter mig. Och så baserar jag på anslagstavlan så här foton så här på gemensamma vänner. Mm. Jag bara, känner du han? Mm. Och han bara, ja, de brukar komma ner till mitt sommarställe och bla bla bla. Jag får, min fru ringde och sa att, vad heter det, den och den ska, vad heter det, komma hit och jag ska ta hand om dig. Så jag skyddar dig nu så du vet det, typ sådär. Ingen kommer kunna göra något mot dig här. Vad skönt. Ja. Men du, livet på kåken då? Alltså hur var du på kåken? Trivdes du på kåken? Var du en sån här person som trivdes? För det finns ju olika, lite grann som det här vi brukar säga med folk som gör brott, före, innan och efter. Mm. Är du en av de här personerna som trivs innan inlåsning eller efter inlåsning? Alltså, förstår du min fråga? Ja, jag förstår din fråga. När jag var yngre så var det såklart att man ville ju vara ute så mycket som möjligt med alla och busa och du vet, man var ju ung i, liksom, och hade kul och ville busa hela tiden. Mm. Och det gillade ju inte kriminalvården. Men vi gillade ju det. Samlades alltid kvart i, precis på ett ställe innan inlåsning och så vidare. Ja, jävla, bara för jävla. Så med kriminal, med de plitarna. Statliga tjafs, gider, bråk, sådana grejer. Men straffet sätts ju ofta igång, som sagt, för en del när man blir inlåst. Det är då man får möta sig själv. Ja. Då man är mest med sig själv. Det, och det är då det är liksom, det är då det är färger, som vi brukar säga. Ångesten kommer krypande. Mm. Och då vill man dra. Mm. Så du började dra? Nej, inte då, för då var jag för liten. Nej, men någon gång började du göra. Och det var för korta straff. Det var bara ett år, på det sitter 8 månader. Mm. Så jag blev förflyttad till Täbyanstalten sen. Och sen när jag kom ut från det straffet, det är ute 2 månader. Och sen grips för försök till förberedelse till stöld. Mm. Och åklagaren ville ha förberedelse till grov stöld, men det blev förberedelse till stöld. Så jag fick 3 månader plus delen på 4 månader. Så då hade jag 7 månader. Mm. Gjorde det, kommer ut i 29 dagar. Och får 3 månader för samma brott. Förberedelse till stöld. Och får delen och 3 månader. Så jag gjorde 3 volter på varandra efter varandra. Ta-ta-ta-tang. Mm. Så jag plötsligt när jag ska fylla 20. Då grips jag på nytt. För grov bedrägeri. Grov urkundsförfalskning och ja, 2 grova bedrägerier, tror jag. Hur som helst. Men då är min övervakare där. Och bara, när jag pratar med Daniel och du vet, jag, på rättegången. Mm. Och tror på Daniel att en vad heter samhällskäll. Mm. Mm. Att han vill lägga av oss sådär. Så jag fick samma tjänst. Annars skulle straffet ha motsvarat 8 månader på kåken. Eller, nej. Vad sitter man? 5 och 10 tror jag på. Ja. Löste du samhällstjänsten? Nej, alltså. Jag fick på brandstationen i Tumba. Mm. Och sen fick jag sparken därifrån. Du började göra brott där, eller? Nej, absolut inte. Det var det att det var på lördagar. Och vi festade ju på fredagar. Så jag var jättetrött varje morgon. Mm. Jag bara, nej, jag orkar inte gå dit. Så jag sjukskrev mig hela tiden. Mm. Så jag fick gå upp i nämnden. Men istället för fängelse fick jag byta till badhuset i Fittja. Och börja jobba där. Och det var bättre tidigare. Så jag körde i bilen dit. De lät mig köra fast jag inte hade körkort eller någonting. Gola inte tärvakan. Och sen... Jag gjorde tiden, ja, hela min tid faktiskt. Mm. Sen var jag ute ända fram, byggde upp allt jag hade fram till jag var 24. Då det tog slut. Du var ute 2-3 år? Nej, jag var ute 20, 21, 22, 23. Och så greps jag den 16 februari 2001. Okay. På hotell i Upplands Väsby. Av vad som hände där? Så, nej, jag är där på hotellet. Jag vet att jag är efterlyst. Vad heter det? Jag visste inte att de hade så mycket som de hade med. Jag visste att jag var efterlyst.
Och jag hade betalat för en månad redan på det där Scandic där, som ligger i Upplands Öspet, fan det heter det. Och i alla fall är jag inne i mitt hotellrum. Sen jag blir hungrig så här, ska gå ner och äta. Beställer en beef med pommes frites. Så jag håller gaffeln så och kniven så. Någon kall cola. Precis när jag ska göra så hör jag så här fotsteg. Så, tung, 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 tung. Så får en smäll här. Så jag åker ner i golvet direkt. Och jag märker direkt att det, ja, det var väl piketerna eller insats tycker jag något av det. Ja, de är så hårdhänta, du vet. Och men under på rättegången då säger åklagaren att jag försökte hugga en av dem, förstår du, mycket med gaffeln i vänster hand. Eller om det var kniven. Men när du får en smäll, om du håller i bestick och du får en smäll, kroppen får en chock av smällen. Mm. Och då krampar du till så här automatiskt. Så det blir att du håller kvar besticken. Inte att jag försökte hugga dem. Det är bara bullshit. De ljuger. Som de alltid gör nästan. Vad fick du för straff för det? Då först de ville ha mig häktad på en värdetransport i Tumba köpcentrum. Falk. Och sen hon ville ha mig på värdedepån i Liljeholmen. Sen hon ville ha mig på Tumba Guld. Och en smash and grab där på natten. Och vad heter sen hon ville ha mig på mycket mera saker. Grov misshandel tror jag också. Vad heter det? Grovt olaga hot. Mot en jävla informatör. Och det var han som startade allt det här från början. Som var ihop med min syster. På den tiden jag ingen kontakt med henne. Men så hur som helst, jag blev häktad i alla fall för värdetransporten i, jag hade Peter Altin då som advokat. Och jag kommer ihåg när jag sitter där, du vet, väntan. Det brukar ju ta så här bara 5 minuter innan så blir du ju häktad. Men den gången det tog typ 30-40 minuter så Peter Altin säger till mig. Han bara, alltså det här, de har ingenting verkar som för att de kan inte bestämma sig. Mm. Så här lång tid ska det inte ta, du vet. Jag bara, åh shit, kom igen, släpp mig bara, släpp mig, tänker jag, du vet, sådär. Ja, och så män kommer in där så bara, Daniel Majorana är på sannolika skäl misstänkt för värdetransportrånet i Tumbas köpcentrum. Så den blir jag hittad på. Men sen började jag bara trilla in grejer där när jag sitter i flämpan. Och de tar in så, hur många var vi? Jag tror vi var 23 stycken. 20 eller 23 stycken där. Vad fick du? Först fick jag 3 år och 9 månader. Sen i hovrätten 4 år och 9 månader. Och du kommer till Hall? Nej, alltså det kommer våldtäktsman dit till... man får ju komma till gemet, du vet, när restriktionerna är släppta och så. Så då kom det en våldtäktsman dit. Så när jag sitter, man är 20 man, du vet, på en sån här gemavdelning. Ja, då bara, herre, det är en våldtäktsman som sitter där. Jag bara, sluta, du vet, de där ryktena, våldtäktsmän, sådär. Nej, han säger det själv. Och då har de felplacerat den här snubben. Ja. Och han tror att han är på en våldtäktsavdelning, du vet. Ja, så han säger öppet, du vet. Jag bara, går, så här. Frågar han, du vet, vad sitter du för? Han bara, våldtäkt. Och typ så här, spelar tuff liksom. Jag bara, okej. Okay. Ja, så där, för man går ju på promenad med alla, du vet. Så sitter de i en så här bur, vakna, där de håller uppsikt över gården. Men om man ska klippa någon, då kan man ta dem bakom pelaren. Då ser ju inte kamerorna. Så då han går runt så här med en annan landsman till hand då. De pratar. De går runt så här. Alla andra 18 stycken vet att det ska smälla. Ja, och vad heter det? Och jag hade min guldkedja på mig. Dum som inte hängde av den inne i rummet innan. Ja, och så att...
precis där vi ville ha han, jag och min lillebror då, för vi satt på samma gren, min lillebror också, ja. Så vad heter det, han sätter sig på en av de här stolarna med sin polare. Så jag går fram, viskar jag hans öra, så jag bara, har det våldtagit en 17-årig flicka, säger jag till. Han bara, ah, och vad ska du göra åt saken? Och jag bara, boom, boom, boom. Och han ramlar, min bror bara stampar sönder han. Han skriker som en kärring, du vet. Alltså, jag bara, skrik, skrik. Så jag ville att han ska skrika säkert som hon skrek, du vet. Att han skulle lida som hon led. Jag fick någon form av upp, så här. Jag vet inte, att jag gjorde, att jag var hennes karma, du vet. Fixa karman åt henne. Mm. Och hur som helst, jag, sen jag, direkt. De tycker på överfallningslandet, för han lyckas krypa ut blodet, du vet. Och så jag sätter mig och låtsas spela mulle med dem, all, hela de andra, du vet. Gubbarna, eller gubbarna, så de bara, Daniel, han golar ner dig. Jag bara, tittar bakom kortleken, han ligger på marken och pekar så där. Mm. Jag bara, fuck. Alla P50 tror jag det heter. De isolerar hela avdelningen P50. Sen klockan 8, för det var gladiatorerna tror jag, eller för, om det var fångarna på forten något. Så. Ja, 8 var det nere, bara knackar på dörren, 10 eller 8 kanske. Och då är det de här SGI, Fittja-kommissionen. Först hette de Fittja-kommissionen, sen de bytte till SGI, sen de bytte till NOVA, de bytte olika namn. Idag de heter NOVA tror jag. Hur som helst i alla fall. De kommer, de har Daniel, vi vet att du inte vill prata med oss, men vi måste delge dig misstanke om grov misshandel. Jag bara, va? För vad? De bara, nej men han, den här har pekat ut dig och typ sådär, men du förnekar, eller hur? Jag bara, blir chockad att de ger mig ledande frågor till att jag ska förneka, du vet. Jag bara, det är klart du förnekar. Ja, och sen då, de säger, tror du eller ej, de bara, Daniel, det som vi har haft, tagit dig på innan du dömt, det som det är, men det här brottet, tro oss, vi gillar inte och vad heter det, prata om det här brottet med dig, alltså... Egentligen vi skulle säga, bra, det du, om det är du som har gjort eller inte, det spelar ingen roll. Han fick vad han förtjänade. Ja, och sen att kriminalvården förväxlade och placerade han fel, det är en annan femma. Men hur som helst, jag får gå tillbaka till min cell och dagen efter, det kommer vakter som knackar så här. De bara, bra gjort, bra gjort. Du ska sparka in punkkulorna på han. Jag bara, jag har inte gjort det. Det är inte jag, du vet. Sådär. Sen jag får knall i alla fall till Trelleborgssektet. Okay. Alltså långt åt helvete. Ja, och så jag tar farväl av min lillebror där. Och det var där jag sa liksom. Jag bara, vi ses snart. Jag kommer rymma. Alltså, ja. Dialogis vill säga tack till våra stolta sponsorer. AFN, All Stars Fight Night. En organisation som främjar svensk fighting. Fordonsmäklarna. Bilhandlarna som erbjuder dig bra service och kvalitet på vägarna. Advokatfirma Ola Tingvall. Ett tryggt försvar för alla. Så berätta om rymningarna då. Nej, då, vad heter det? Efter Trelleborgssektet, de kör mig till riksdagen. Alla får ju komma till riksdagen. Mm. Så jag sitter där på riksdagen och då ska de göra en bedömning när, om du ska få permission och så. Och min bedömning blev i kaos. Mm. Så jag bara, fuck dem. Alltså, vill de kriga, alltså, så krigar jag tillbaka. Eller krigar, inte med vapen. Men alltså, vill de hålla på vad jag jobbar, då gör jag jobbet tillbaka. Och jag kommer till Hallanstalten, A-huset. Och jag rymmer därifrån under 2 månader. Så, genom att skära upp ögonbrynet. På dig själv? Det var inte jag som skar. Så, men det var en annan som skar med Mach 3. Han skar för djupt. Men det funkade i alla fall. Och
För vi tänkte att de kommer köra mig till Södertälje sjukhus och inte Huddinge. Men kör de mig till Huddinge, då, det är som det är. Jag får gilla läget bara. Mm. Bara. Men du ville hellre till Södertälje? Ja, det där polarna väntade. Okej. Och så han bara, biter den här, säger han till mig så här innan. Han ska lägga snittet, du vet. Mm. Och jag bara, vad ska jag bita den? Gör det bara. Och så bara, känner hur det ilar till. Bara. Det gjorde inte ont, men det ilar till, du vet. Så där. Jag bara, jag ska bara tända sig. De bara, gå, det blöder fett. Jag bara tittade i spegeln, det var helt uppe. Du. Man kunde typ stoppa in hela tummen utan problem där inne. Och bara, förstår du? Det är det du har där. Ja. Jag ser det. Och vad heter det? Och sen ska jag gå då från avdelningen där uppe hela vägen. Och då alla så här, bara, Daniel, vem har gjort det där på dig? Vem? Jag bara, nej, jag snubblar, det är lugnt. För jag kan ju inte säga att jag ska rymma. Mm. Det var bara tre stycken som visste typ, max. Ja. Så kommer ner och då är det tyvärr lillemor som sitter där nere. Som var den snällaste pliten då på den tiden. Och jag knackar på den där utan och jag bara, jag har skadat mig. Hon bara trycker på överfallningslarmet och allting. De tar mig in i ett rum, du vet. Och sen Södertälje sjukhus då. Och kommer dit, snuten är där. Och jag hade sagt, om polisen är där, skit i det då. Alltså, så det kommer bli skottlossning då. Och vad heter det? Jag bara, fuck, tänker jag sen. Jag bara, var de där på grund av dig? Ja. Okay. Mm. Och så jag bara, jävla skit alltså. Hoppas de åker, tänkte jag sådär. Jag hinner tänka på allt under tiden de håller på att vänta på att bedövning ska verka och sen vad heter de syr och sådana saker. Sen jag ser det ena plita, han är paranoid. Det var säkergruppen, du vet. Två från säkergruppen och sen var det den här snälla som var med, du vet. Sen vi går ut så här, börjar gå, då är det en kvinna med barnvagn. Och jag vill inte att hon ska bli inblandad eller råka illa ut med hennes barn. Mm. Man får inte skada kvinnor och barn, du vet. Och så jag bara hade midjebälte och fort, nej, kedja på benen hade jag inte förresten. Men jag hade bälte, så hade jag. Så jag böjer mig ner och säger, jag måste knyta skosnörerna så hon får ett försprång. Och sen, vad heter det, kommer utanför så ser jag transporten. Och bakom att det står en bil där. Med tonade rutor. En Saab. Och vad heter det, en turbo. Och så precis när jag är framme vid, vad heter det. De bara in med de skitkaxiga säkerheten, du vet. Ja, och de bara in. Och de bara, lägg er ner! Kommer fram så här. De är vitklädda rånarna då, eller de som ska frita mig, alla vita kläder, vita rånarluvor och gann i handen. Och lillemor, de från säkergruppen, hon kastas ner på en gång, men lillemor, hon ställer sig så här, förstår du? Ja, och bara, ni tar inte han. Hon får så här chock, du vet, hon tror jag ska kidnappas eller någonting. Och så jag får säga till lillemor, för polen bara, lägg dig, annars skjuter det, typ sådär hetsig, du vet. Ja, och så jag bara, lillemor, det är ingen fara, sätt dig bara ner på marken, det är lugnt, det är mina vänner. Mm. Hon bara, aha. Och så sätter hon sig så ska och ta mig in i bilen, du vet, och så vad heter det, drar vi mot våra trakter, du vet. Så hör man på snutraden. Vi hade ju bärbara snutraden så här. Väpna fritagning, du vet. Men då var jag redan safe, liksom. Och sen körde du igång? Nej, inte på en gång. Eftersom jag hade ju stygnerna här. Och sen, blodet rinner ner. Så det blir som en blåtida hela här, du vet. Du kan ju inte gå ut på det sättet. Och de gick ut med och sa att jag var skadad under ögat. Okej. Så vad heter det? Jag fick ju vänta tills det skulle lägga sig och sen tog min polare bort stygnerna. Egentligen 10 dagar ska man vänta, men han tog bort dem efter 8. Mm. Och sen därefter,
Då började jag köra. Och så hade jag hela tiden, jag var ute på dagarna och så till exempel. Då hade jag mössa på mig, för det var ju vinter. Sen gick ner över ögonbrynen så långt som möjligt. Vad körde du då? Var det samma gamla vanliga? Nej, jag började spränga bankomater. Mm. Så sprängde bankomater på natten och kapade bilar på dagen och kvällen. Typ så ringde på så här annonser, du vet. Mm. Typ om jag såg en fet S4 eller något ny. Ringde upp så här. Jag bara, tja, läget. Micke heter jag. Jag är intresserad av att köpa din bil. Kan vi träffas? Han bara, absolut, vart? Så sa jag en plats. Och när hon kom, ge mig nycklarna. Och så gav de nycklarna. Eller så om jag kunde vara ute och snurra, så ser man på, vad heter det, typ ett exempel, Vasagatan. En fet bil, en Subaru Impreza dubbelturbo. Mm. De bara, ut ur bilen, snabbt springer fram, bara, att de ska hoppa ut bilen. Och sen sticker, så gjorde sprayade om bilarna. Pundigt, men alltså det, de svarta, så vi gjorde om alla till svarta bilar. Mm. Och men ja, och sen använde vi dem till nytt brott, du vet, hela tiden, för att kunna dra ifrån polisen. Hur torskade du det sen då? För sen är det nästa rymning som är ganska nära på. Hur jag torskade, det var för att jag bytte lägenhet från Västberga till Odengatan. Exakt. Ja, och vad heter det? Och sen det är någon som tipsar, för de får, SGI får ett tips, säger de i utredningen, står att de får tips 10/5. Mm. Som lyder att Daniel Merana kan befinna sig på Odengatan. Så säger de två olika nummer. De vet inte vilken port. Ja, och så säger de fjärde våningen. Mm. De skickar dit och spanar. Sen får de syn på mig, säger de 23.00 eller någonting. 22.00. Från andra huset har de tagit en lägenhet då. Och så säger de, vi ser Daniel Merana, hur stor är sannolikheten att det är han då? 85 tror jag det var, 80 eller 85, att han putsar en vargbygel, alltså på ett gevär. Mm. Ja, jag tolkar, höll på att fixa med sprängdegen och fixade med alla laddade telefoner, vi skulle spränga en bankomat. Mm. Så grabbarna då har varit och kollat en bankomat. Och jag har fixat all kläder och dynamiten klar och allt sånt. Och så säger ringaren upp. Det är två snutar i trappuppgången. Jag bara, fuck. Var det då det blir skottlossning? Ja, jag bara, fuck. Är du säker? Ja, jag tror det. Det måste vara det. De har hänsyn. Jag bara, okej. Okay. Han bara, ska ta dem från ena hållet så tar du dem från andra hållet. Jag bara, nej. Jag tar dem själv istället. Tänkte du skjuta poliserna? Nej. Men om han hade kommit in i porten, då, för det hittades skarpladdat vapen i en av bilarna där utanför. Och så det hade ju kunnat hänt att det hade blivit något då, men... Hur menar du? Du menar att de hade varit på alerten? Att min plan var, jag går ner, jag hade en K-pist. Mm. Och att jag skulle gå ner och K-pisten, det var en trapp, fast jag hade köpt den från vapenspecialisten, så det såg precis ut som en riktig. Så jag skulle säga, lägg ner och ta deras vapen, sticka ut från porten. Okay. Ja, men när jag kommer ner... Värsta cowboy-grejen. Du gör ju allt för att komma undan när du är på rymden. Och jag hade satt på mig skottsäker väst och alltihop och smyger ner för trapporna. Och insatsstyrkan är på väg också. Hade jag gått 30 sekunder senare, jag hade varit död idag. Och kommer ner, de står i skytteställning redan. Så ena snutan skjuter 3 skott, den andra skjuter 1. Jag känner kulan, de vinner förbi min skalle. Mm. Alltså, jag bara står där, vet inte vad jag ska göra. Och jag vänder mig om och då skjuter de ett sista skott mot ryggen. Och jag ramlar framåt, K-pisten ramlar ner på, studsar ner för trapporna där. Sen de letar, de springer fram, de bara sliter i kläderna och ska leta efter kulhålorna på mig. Mm. Och sen efter det, de bankar skit nu med mig, alltså där inne. Och vad heter det?
Sen fick ligga 3 dagar på Kronoberg i någon så här specialcell, du vet. Som man kan se in från alla vinklar, du vet. Och sen körde de mig i insatsstyrkan till sjukhuset och fixade mina skador. Hade du några tankar på, hur länge hade du varit ute nu? Drygt en månad och en vecka. En månad och 3 dagar eller något. Hade du några tankar på att dra igen? Såklart. Ja. Och det gjorde du? Ja. Alltså hoppet är det enda man har. Mm. Alltså så att... man brukar säga hoppet är det sista som överger en människa. Så att känna så här och tänka, jag ska rymma igen. Mm. Då har du ett hopp. Du har något att se fram emot. Vad händer då? Nej, jag kommer till Kumla och blir placerad på disciplinavdelningen. Och sen det blir ett bråk där efter... Jag vet inte, en månad eller någonting. Värsta bråket också, eller hur? Ja, det blev ett bråk. Och han pekade ut mig, att jag är den som har haft kniven och alltihopa. Fast det var, må så vara, eller inte, men jag har inte huggt någon eller något så. Mm. Det var ingen som blev huggen. Han påstod att jag försökte. Och så 5 stycken var vi som hamnade på isoleringen. Var alla personer som inte kände varandra, eller hade ni... Alltså vi kände, hade gemensamma vänner. Ja. Mm. Okay. Hur som helst, vad heter det? Så jag hör efter 4:e dagen, du vet, jag vet, nu måste de släppa oss. Mm. Så vi får komma tillbaka, eller komma till andra avdelningar. Man vill ju inte sitta på hård i sov, det är fett jobbigt. Ja. Så hör jag så här, den här säkerhetschefen, du vet, bara, du ska komma till E-huset, du ska till D-huset, så när min dörr öppnar. Varsågod, du är P20 placerad. Jag bara, ursäkta, P20, vadå, vad betyder det? P21 tror jag, vad fan det hette. Ja, vad är det för något? Att man kan sitta isolerad hur länge som helst. Jag bara, varför? Jag bara, varför säger jag? De bara, du ska bunkerutredas. Jag bara, varför det? Vad har jag gjort för det? De bara, vi har fått ett tips om att du planlägger en rymning från besöksrummet. Jag bara, va? Det var bara en lögn. Det var något de hittade på, förstår du? För de missade att bunkerplacera mig. Från början, när jag kom till Kumla. Förstår du? Mm. Då de hittar på den där lögnen. Jag har ingen anledning att ljuga om det. Eller hur? Här och nu. Varför ska jag behöva ljuga om det? Och så jag får komma till bunker på felaktiga grunder. Och det är då jag säger till dem så här. Ni sätter mig här. På bunkern. Jag kan rymma härifrån lika lätt. Som jag rymmer utifrån vilken avdelning som helst. Mm. Då skrattar de mig rakt i ansiktet. Och bara, om du kan rymma härifrån, då njuta av din tid i frihet. Jag har sett ett klipp av en jag tror att det är säkerhetsgubben som berättar i TV3 hur kränkt han blev över att du rymde. Mm. Har du sett det klippet? Säker, men jag kan inte placera det så mycket. Men han berättar verkligen att han tog det så himla personligt att du drar från... Ja, det var jag allihopa. Hur sen sätter du den här? Nej, alltså jag kollade vilken plan som var bäst, via mitt fönster på kvällen och natten, eller om jag skulle ta när man är ute i bunkerburen. Mm. Och så. Och sen hade jag, vilket jag ville inte tala om, hur jag fick ut informationen. Men, så då visste de hur och vad de skulle göra. Och de gjorde som jag stod åt dem. Och kom dit. Kapade de första staketerna. Reser sen första stegen. Sen en klättrade upp. Tar upp den andra stegen. Hissar ner. Och sen kapar sig vidare 2 staket till. Och sen in, kapar igenom bunkerburen. Och tar ut. Jag hoppar ut där. Alla hoppar ut. Sen ska vi igenom alla staketerna. Klättra upp på första stegen. Och sen ska du... gå över till en andra, och vi hade sagt den som ramlar ner från muren lämnar vi kvar. Mm. Man bryter benen direkt, vet. Benen eller värre ryggen. Hur många var ni?
som dog. Mm. Tre. Ja. Men, vad heter det? Sen han som hettar oss, det är fyra. Mm. Så han ska ju också över muren. Och vintern, det är jättehållt där uppe. Det går ju alltså högt som 17. Mm. Alltså, så när jag står där uppe, jag ser ju polisen också. De bara står där. Och, men de vågar inte komma för vi hade automatvapen. Mm. Så därför de åker inte fram. Och jag springer till bilen, sätter mig vid ratten. Eller jag tar vapnet och vaktar, väntar tills de andra kommer fram. Alla hoppar in i bilen, vi sticker med bilen. Och sen vi ligger ute i skogen i 49 timmar. Mm. Med så här, vi tar pressändning och sen sovsäckar och sen pressändning över med granar och så. Och vi ligger så i 49 timmar. Och vänta på att bli upphäptade sen. Vi startade upp mobilen efter 49 timmar. Då. Men vi lyssnar på radio och vad det är nyhetssändning. Så vi hör vilket pådrag det är, du vet. Men, och så hade vi tejpat med folie, du vet. Så att ifall helikoptern åker ovanför, som med värmekamera, så kan hon inte känna eftersom det går inte genom folie, du vet. Så att sen vi tar oss upp till Örnsköldsvik. Och vi är där. Och sen på torsdagen så kollar vi på efterlyst. Det vi inte vet är att hela jävla Örnsköldsvik är full med Stockholmspoliser och Norrlandspoliser och allting. Vi har ingen, de visste att ni var där? Ja. Hur? Insatsstyrkan flög upp 13.00 på dagen. Inga poliser fick ingripa, bara insatsstyrkan. Så vi går ut i lägenheten, jag... Bill är en riktigt bra kille, sitter tyvärr inne. Och vad heter det? Sen en av vännerna då, som han hade inte gjort någonting, han hade bara skjutsat oss där. Så man fick ändå ett års fängelse för skyddande av brottsling eller vad det kallades. Hur som helst, när vi kommer ut ur porten så tänder en cig. Jag rökte då på den tiden. Tände en cig. Så jag bara kollar på Billy. Jag ser att han lyser upp som en röd julgran. Han har så mycket prickar på sig. Mm. Ja, jag bara, Billy. Ja, han bara, Daniel, du också, säger han. Kolla på dig. Jag bara, kolla på mig. Och då de stormar ut med de här mini AK-5-erna. Och bara, lägg dig ner och helt hetsiga, du vet. Jag bara håller händerna. Så här är jag ciggen i munnen, du vet. Jag bara, men jag så ska jag kasta ciggen? Ska jag skjuta mig då? Så jag får spotta ciggen, du vet. Och de bara, ner på knä. Gå ner på knä. Så ska jag ta händerna. Så, värsta projektet det. Och sen de kastar in chockgranater, tårgasgranater. Och jag hör den där tjejen, stackarna. Alltså, och hunden ylar. Och hennes hund, du vet, labrador. Sen, för den andra var ju kvar där inne. Det. Och det bara bam, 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 bam. Så där smalde det. Så, här. Så jag trodde att de poppade han. Men det var ju de här, det är ju som klossar. Så är det tre stycken på varje tydligen som skickar in. Så det smäller som automatel. Smäller i rad? Ja, korrekt. Mm. Så att, men hon mår ju dåligt än idag, den här stackars tjejen. Ja, så att hur jag vet det är för att min lillebror träffade henne för x antal år sedan. Så fort hon såg han. Hon bara började gråta direkt och bara gick på en gång. Förstår du? Hon fick... Men det är så traumat. Ja, ja. Jag tänkte komma in på det. Liksom, de här människorna runt omkring. Alla de här fritagningarna. De här... alltså rånen, sprängningarna. Alla de här grejerna, Daniel. Så finns det ju människor runt omkring som inte var med på det. Nej. Och som var med på det. Men jag tänker på lillemor som hade en form av relation till dig, som tyckte om dig så som jag ser på det. Hur tänker du på dem? Jag tycker synd om dem. Finns det några tankar där? Och sådär? Absolut. Har du tagit kontakt med några? Nej, hon tog kontakt med mig. Hon kom till Kronobergssekten när jag satt där. Lillemor? Ja. Och för hon hade mardrömmar hela tiden. Mm. Så de frågade om jag kunde tänka mig att prata med henne. Så jag bara, absolut.
Så jag sa att hon förklarade, hon bara, Daniel, varje natt så drömmer jag om dig. Jag drömmer att jag hjälper dig att fly och jag drömmer att du dör och du blir skjuten och bla bla bla. Mm. Och jag lyssnade på henne. Och jag sa till henne, så jag var lillemor, det som hände, det var inget personligt mot dig. Allt polis, hon bara, Daniel, när polisen ställer frågor, jag säger ingenting för jag är rädd att göra något fel mot dig. Mm. Och att du ska bli arg på mig, att dina vänner ska skjuta mig. Jag bara, nej, lillemor, lyssna. Säg vad du vill. Ta ut så mycket pengar du bara kan. Alltså, de brottsoffer har ju rätt att få pengar. Jag bara, säg det du har gått igenom. Precis det du har gått igenom. Du behöver inte känna några konstigheter. Och dröm inga mardrömmar. Alltså, försök, sa jag väl. Jag bara, det var inte meningen. Jag ville inte ha dig med. Jag sa till dig, åk inte med. Men jag kunde inte säga, lillemor, åk inte med för jag ska bli fritagen. För jag sa till henne, åk inte med, du behöver inte åka med. Men hon åkte med fast hon inte ens jobbade. Hon skulle sluta 17.00. Jag fattar. Men och förstår du... Eller 18. Ja, och förstår du att i samhällets ögon, så som det var, pådragen, löpsedlarna, Daniel Majura, du var ju en av de farligaste brottslingarna under den här perioden. Jag ser i allmänhetens ögon. Ja, men det är bara... Alltså, tidningar, de vill bara sälja lösnummer. Men polisen ätsade fram det så. Ja, blev de ville ha resurser. Som en svartenbrant. Det var ju... Men det stämmer inte. De, alltså, jag vet ju själv att jag inte är farlig. Alltså, en farlig person för mig, det är en som går in och skjuter ner kanske massor med människor eller alltså. Men en farlig person kan också vara i deras ögon en person som går ut med ett automatvapen även fast det är attrapp mot polisen och så. Varför? Det är jag som skulle dö i sådana fall om det skulle vara något personligen. Men jag förstår vad du menar. Men... Och sen in igen. In igen. Och tredje spektakulära rymningen. Ja, först de sätter mig på alla oss på isoleringen i, vad heter det, Kumla. Mm. Sen efter 2 månader, de kommer hämta mig. De kör mig till Hall isoleringen. Mm. Och där, det vad heter det, börjar efter, ja, jag kommer inte ihåg, var någon månad eller 2 kanske. Så får jag någon plit säger till mig. Han bara, vad heter det? Hur långt har du kvar? Jag bara, 5+. Varför undrar du? Han bara, ska du sitta så länge till? Dina bästa år, typ, säger han. Jag bara, vad ska jag göra? Jag tror att han testar mig, du vet. Han bara, säg till, jag kan hjälpa till, du vet. Jag hjälper dig med vad du vill. Han pratar via luckande. Mm. Han eller hon, skitsamma. Ja, och så jag testade och fixade en telefon och en pizza till mig. Det kom en telefon och det kom en pizza. Okay. Och sen det visade sig att det flöt på. Det flöt på. Mm. Fast det gick ju fel. Det skulle inte gått som det gick. Fast det var du då, och vi vet också att Tony Olsson stack samtidigt. Mm. Och en till välkänd kille. Här. Mm. Från, ja, det var ännu en till. Ni var 4 som stack. Ja, alltså för att en var tvungen att bära de här väktarkläderna. Mm. Så inte någon vakt skulle behöva bli drabbad eller någonting. Mm. Alltså, vi skulle ta oss ut via promenadgården. Mm. Alltså, nycklarna skulle funka ut till promenadgården till A-huset. Mm. Och där gått ut genom grindarna. Mm. Men det var ju redan uppkapat grindarna. Men de här tjejerna som kom hade inte nycklarna dit. Ja, för att den som ringde på var inte så pass farlig. Det var någon som hade ett kortare straff. Han ringde på Malvedon. Mm. Och om jag hade ringt på till exempel, då kommer de 4. Ja, om Tony hade ringt på, då kommer de 4. Mm. Ja, och sen har de
nästa säkerhetsklass, 3 stycken och sen 2 stycken. Ja, ja, så, och i det här fallet blev det 2 kvinnor. Och det var inte meningen att såra dem eller skada dem på något sätt. Men skulle vi gå tillbaka till cellen, nycklarna inte funkade. Det går ju inte, eller hur? Alternativ. Vi hade inga alternativ, vi var tvungna att köra vidare. Plan B är att köra på bara. Så vad hände då? Vi hade låst in 2 vakter i en cell. Och en Tony springer och hämtar ena och tar henne med. Anna hette hon. Och hon får öppna dörrarna åt oss. Med så här kort och kod. Vi går hela kulvuten och allt genom dörrar. Allt. Vad kände du där? Vad kände du då? Har du så här att du känner liksom känner saker i stunden eller är du totalt avskärmad? Det kan man inte vara. Du måste ju känna. Ja, men, alltså ibland är det så att man i efterhand så bara fan jag vet inte vad man kände utan det bara går på automatik. Nej, det är när man var liten kanske. Mm. Nej. Man måste ju veta hur du ska göra. Nej, alltså jag tänkte att nu finns det hopp att komma ut. Och speciellt för hon sa också så här. Lycka, eller vad ska du göra ute i friheten, säger hon till Tony. Jag hör när hon säger det. Mm. Och Tony säger, jag vill njuta av friheten eller något under tiden vi passerar slussar. Och då tänkte jag, vi kommer ut sen vi kommer upp i vaktcentralen. Och då så ligger vaktchefen där. Han pratar med 112. Och då han får, de spelade upp det där samtalet så då tydligen han hade fått några sparkar eller någonting och någon kallade han Goldberg på telefon. Man hörde så här på rättegången så här, din jävla Goldberg, ringer 112, typ sådär. Och hur som helst, vi går in i en sluss sen. Och han säger på rättegången att han övervägde och krossat han igen bordet. För då han hade inte kunnat öppna nästa dörr, slussen. Vi var inlåsta då, slussen, förstår du? Pansardörr, vi kunde inte göra. Med pansarrutor kan skjuta hur mycket som helst. Det hände kul när fastnade bara rutan. Och så jag hörde det där ljudet. Så det var bip, bip, bip. Och alla bara, vilken tid det tar, vilken tid, typ sådär. Sen ena sätter i nacken så där på henne. Och så att han ska se, jag skjuter henne, jag har ändå livstid, typ sådär. Mm. Men han menade inte, han hade inte gjort det. Det hade han inte. Och för jag sa åt han innan, om du ska följa med, du skjuter inte någon eller något sånt. Och han sa nej Daniel, jag gör inte, så jag lovar. Så att han är också uppmålad på ett sätt, ja. Men han skulle inte skjuta någon, tror jag. Så att, och sen ut. Va? Tony Olsson pratade jag. Ja, jag vet. Ja. Och sen kom du ut. Ja, sen då han, den här vakten då, han bara kunde inte riskera sig. Han tänkte ju så här, Tony har ju det livstid. Mm. Om han skjuter en till, han får ändå inga extra straff. Mm. Så han bara, jag öppnar, jag kan inte ha min kollega strid på mitt samvete. Så han öppnade dörren. Eller tryckte på knappen, då öppnas den andra. Och sen jag springer bort mot bilen, hoppar in, ställer in sätet. Och då kommer någon med Anna och ska ta med henne i bilen. Jag bara, uff, det är människoro, kidnappning, det kan ju livstid. Du tänkte verkligen direkt? Ja, jag springer ut i bilen. Han tänkte inte på det? Han sket i det antagligen då, eller jag tänkte inte på det, fan vet jag. Ja, så jag springer ut, jag springer fram. Jag bara, lämna henne, släpp henne på en gång. Mm. Ja, och ta bort handen från henne. Så han bara, men det är poliser överallt. Jag bara, det är inga poliser där. Ja, och hon sätter sig på en sten så här, där. Och jag bara, var inte rädd. Eller jag sa något, var inte rädd. Så vi springer mot bilen, jag hoppar igen in i ratten. Kör ut därifrån och kör bortåt flyktvägen därifrån. Och ni är ute 48 timmar typ, eller vad är det? Nej, det var en som Affe greps tydligen
efter 48 timmar eller något, jag vet inte. Sen nästa kilo greps efter, jag vet inte, där någonstans också efter. Sen kom jag greps strax innan Tony. Har ni snackat med varandra igen, Tony och du? Ja, ja, då. Ja. Det går ju bra för honom, alltså. Han är skötsam, kristen och har barn och familj och jobbar och betalar skatt och så, sånt. Så. Och sen muckar du till slut, efter 15 ungefär. Ja. Hur var det att komma ut? Skitjobbigt. Är det fortfarande jobbigt? Vissa stunder, ja. Hur länge har du varit ute nu? Nu menar du från anstalt eller häkte? Ja, men överlag, allt. Senast skrev jag i september. Vad hände då? Jag var misstänkt för, eller jag vet inte om det lagts ner nu. Grovt vapenbrott och vad heter det? Grovt narkotikabrott, men de gjorde razzia och så. Men de, alltså, det var helt befängt hela den grejen. Och då tog de och anhöll mig och min dåvarande flickvän och som aldrig hade begått något brott, alltså på samma grej också. Så att, men ja. Sen de topsade oss, de tog blodprov, sådana saker, men sen de släppte henne och sen de släppte mig efter henne, något dygn efter. När började du skriva boken? Det är en lång process. Så. 2017 började. Vad fick du att börja skriva 2017? Det var en kompis, storebror, som sa du borde skriva en bok, typ. Så jag sa jag pallar inte, typ sådär. Jag gillar inte att synas egentligen. Men så han sa det, han bara, men jag kan göra åt det, typ sådär. Och han bara, det är jätterätt. Och då började det. Hur har processen varit? Nej, det har varit okej. Bara att det har gått, jag har ibland blivit gripen oskyldig, suttit häktad och sådana saker, så att så boken har tagit längre tid. Vi var inne på så här brottsoffer och hur det är liksom att återuppleva det gamla och så här, genom andra människor. Eller på grund av det man har gjort mot andra människor. Mot dig själv då? Vad känner du gentemot dig själv? Så här, du sa ju lite innan att om du skulle backa tillbaka bandet så skulle du plugga och så du skulle göra någonting bra. Finns det saker du ångrar? Ja, det är klart att det finns ju mycket som helst som jag ångrar. Jag bär på smärta i mitt bröst hela tiden. Men jag kan inte ångra på det som har varit. Man kan inte gråta över spilld mjölk. Men ändå så friden bara har försvunnit, du vet. Och man vill ha sina år tillbaka. Och sen, ja, personer har tagit skada, absolut. Mår jag dåligt av det? Nej, jag ligger inte sömnlös på grund av det, men jag kan känna med dem, absolut. Jag är ingen kallblodig psykopat. Men jag fick något fint utav det hela, och det var min dotter. Berätta om din dotter. Nej, det är som Guds gåva till mänskligheten. Hon kom till i slutet av fängelsestraffet då, när jag hade skrivits ut i bunkern. Så. Och jag lovade att finnas vid hennes sida hela tiden, och vilket jag har gjort i stort sett. Ja, men det har du gjort. Och man ser ju, nu var det ju länge sedan jag var inne på. Så här, men jag har sett på Facebook där du har skrivit genom åren, alla dessa år, där de här långa inläggen och bilder på din dotter och sådär. Vad känner du att det är för arv du ger till henne? Alltså, hon vet ju
vad pappa, sin pappa gjort. Och först i början när hon var yngre då sa att jag hade stridit chokladkakor och sånt. Godis, du vet, sådär. Jag vill inte tala om i detalj vad det var. Men alltså, hon tycker ju inte det är rätt, men hon, alltså, vad ska man säga? Alltså, hon älskar sin pappa och jag älskar henne. Så jätte den här som ska ge tur liksom. Jag tänkte fråga, vad betyder den där? Det där? Nej, hon sa att pappa, den här ska du alltid bära med. Den kommer skydda dig och ge dig tur. När du går på gatan så ser du, finns det folk som känner igen dig idag? Ja, absolut. Alldeles för många. Det är så. Vad säger folk? Det är olika. Men inget negativt. Alltså, vad ska de säga? Alltså, men det är att vara en offentlig person, det är negativt bara, tycker jag. Det är inte positivt alls. Så att, men... Jag fattar. Det är som det. Du ändrar helt mode. Det blir liksom... Det känns som att du hamnar i någon mer sentimental... Det är inget negativt, utan mer en plats där du mer är sentimental och känslosam. Vad känner du just nu? Jag vet inte. Bara så mycket tid som har förlorats, du vet, och det är tragiskt, du vet, att när man är ett barn, du vet, man leker, allt är roligt, man har inga problem, du vet, och tiden står stilla nästan och allt är kul, vad du än gör, det är kul, du vet. Sen du blir äldre, sen de börjar låsa in dig. Och sen tiden bara plötsligt vaknade upp, du vet, och du är så gammal, du vet, och du kan inte acceptera det, du vet, du vill bara tillbaka, men det går inte, och du får tänka istället, okej, nästa liv får bli ett bättre liv, för jag valde inte det här livet, jag formades till den jag blev, ja, och jag fortsatte på den linjen, ja. Men jag rymde även hemifrån väldigt tidigt då min mamma och pappa skilde sig. Vad ska jag leva på? Ska jag leva på grus ute och sand? Nej, jag är tvungen att stjäla för att överleva. Och så blev det. Jag gjorde det. Tror du inte att många utifrån som ser på det skulle säga att du rättfärdigar din uppväxt med att begå dessa handlingar? Definitivt skulle de säga det, men jag säger inte att jag rättfärdigar mina handlingar. Jag vet ju att det var fel, men jag var ju bara en liten pojke. Vad skulle jag göra? Vad kan de säga att jag skulle göra? Vem skulle jag vända mig till? Jag fick inte bo hos min mamma, och skulle jag bo hos min pappa skulle bli kaos där. Jag fick stryk då. Vad skulle jag göra? Och gå i skolan, du måste ha fina kläder. Du måste liksom kunna följa trenden, förstår du? Så om du inte har några pengar och du har ingen som kan ge dig mat, du måste skälla. Din mamma? Nej, jag bröt kontakten med henne. När jag började förstå vad hon var för människa, vad hon utsatte mig för, så då bröt jag kontakten med henne efter det. Hur länge sedan? Många år sedan. Jag var 20 kanske. Okej, du har inte pratat med henne på 20 år? Nej, mer än 20 år. Och du är ståndaktig där? Ja, hon är död för mig. Har du hört henne prata om dig? Nej. Genom åren? Så. Nej, hon pratade inte ens med... Jag sa om det så här... Att hon har träffat på min dotter, att min dotter har varit med sin mamma, så hälsar hon ju inte knappt på min dotter, så... Nej, för mig hon är död. Din pappa? Pappa har jag ingen kontakt med heller så mycket. Alltså där, men han, om jag ringer eller någonting. Han hjälpte till exempel med flytt för ett tag sedan, för någon månad sedan. Så, men han är äldre som sagt. Så också. Dina bröder? Är ni liksom? Jag ser ingen kommentar på den saken. Du känns ensam?
förutom liksom att du har din dotter och sådär. Mm. Är du ensam? Nej. Det är det inte. Sen att jag kanske privat. Ensam själ, alltså har man suttit isolerad så mycket och jag gillar att vara ensam om jag säger så, eller typ ja, alltså inte att jag gillar att sitta i en cell indirekt, det är inte det jag menar, men att vara med min dotter kanske, eller vara med några vänner, bara ta och koppla alltså, jag, så. Mm. Och nu när boken släpps så finns det ju en stor risk för att du blir rikskänd igen, alltså du hamnar i ropet. Hur känner du kring det? Du är van. Jag bryr mig inte. Alltså, det är för billig idé som det blir. Daniel, jag är jättetacksam över att du kom. Men jag måste ändå fråga dig två frågor. Mm. När du ser på dagens samhälle, alltså det här med våldsgängen och allt det som händer just nu. Du som är den äldre skolan, hur ser du på det? Vad har du för tankar kring det? Jag tycker det är tragiskt att de dödar varandra och det är synd att det inte upphör någon gång, att de fixar pengar så som och driftar på det vanligt sättet, sådana för om de vill vara kriminella fixa pengar på det sättet istället för att hålla på och skada varandra. Det är synd, för det påverkar dem, det påverkar deras föräldrar, det påverkar hela samhället. Ja. Så är det ju väl lätt att de länder nu som är mest skjutningar till exempel. Mm. Europa i alla fall, tror jag. Nej, alltså jag lider med alla, alltså med dem. Det var skrämsel. Men jag kan ändå inte göra någonting. Nej. Ingen kan stoppa det som pågår. Nej. Vad värderar du som högt, men som du anser att andra inte värderar lika högt? Finns det något? Att få vara pappa, tror jag. Grattis till det. Det är det bästa som har hänt i mitt liv. Så. Och se henne växa upp från början och följa med. Det finns ingen vackrare. Jag är tacksam över att du kom. Det var tack. 30 år sedan sist vi sågs. Mer, 32, 33. Mm. Återkänna. Tack. Tack. Thank you.